Rafflande! Ja, kvällens sista och avgörande duell står mellan muskelkraft och elkraft. Take it away, Muskelmackan och El-Erik! Tackar! Då sätter vi full fart in i den sista duellen. Vi befinner oss på historisk mark, Rosersberg utanför Sigtuna. Sigtuna är en av Sveriges äldsta städer och här har människor trampat runt sedan tidernas begynnelse. Ja, och apropå trampa så är det någonting som vår första duellant är riktigt bra på. Det här är Filip Svanberg, nordisk mästare och med 6 SM-guld i cykelväskan så är han överlägset bäst i Sverige på BMX Racing. BMX Racing är en sport som man kör mot 7 stycken andra på en bana som är ungefär 400 meter. Det är först in i mål som gäller, det är inga tricks, ingen stilpoäng utan det är först in i mål som gäller. Filip kör en specialbyggd BMX där varje komponent är noga utvald. För även om BMX racing kan se enkelt ut är det en komplex sport där allt måste stämma för att få till ett perfekt race. På banan så är det bara jag och cykeln och då gäller det verkligen att anpassa sig efter banan med vind, med hoppen och när allting stämmer. Då känner man att man får fart i varje hopp, man får ett flow på banan och det är en fantastisk känsla. Ja, den känslan är det bäst Filip hittar när han ska möta vår andra duellant. Det där, det var ljudet av framtidens racing. Den här bilen har 612 hästkrafter, en toppfart på 300 km i timmen och är helt eldriven. Och föraren är en av de absolut bästa vi har i Sverige just nu. Mikaela Olin Kotulinski. Den bilen jag kör är ju 100% eldriven. Och det som är speciellt med eldrivna bilar är accelerationen. För det är typ som en raket. Det bara drar iväg hur fort som helst. Ja, riktigt snabbt går det. Närmare bestämt 0-100 på under 3 sekunder. Men det är ingenting som Mikaela inte kan hantera. Hon har hållit på med racing i olika former sedan 12-årsåldern. Och 2018 blev hon första kvinnan någonsin att vinna ett STCC-race. Jag ska säga att det som har tagit mig dit jag är idag är dels passion för det jag gör. Jag älskar att köra bil. Och sen också att jag har alltid varit väldigt jämn i min körstil. Ja, vi får se om Mikaela har hjälp av sin jämna körstil i nästa duell som kommer att gå till så här. Från sin respektive startposition ska de båda duellanterna ta sig ner till den gamla bensinmacken för att vända och så snabbt som möjligt ta sig tillbaka till mål. Men duellanterna kommer att ta olika vägar. Eftersom BMXen är liten och smidig kan Filip ta sig igenom ett antal små passager och gena och på så sätt få en sträcka på 400 meter till mål. Mikaela och racingbilen å andra sidan kan bara köra på de asfalterade bitarna av banan. På Mikaelas sträcka finns det 4 stycken raksträckor men samtidigt lika många skarpa kurvor. Mikaelas totala sträcka till mål är 600 meter. Och först över mållinjen vinner såklart. Så vem tar hem det här? Blir det A? BMX-cyklisten Filip som blivit nordisk mästare och cyklat hem hela 6 SM-guld. Han tävlar på en specialbyggd BMX som väger 1578 gram. Eller blir det B? Racingstjärnan Mikaela, den första och hittills enda kvinnan som vunnit ett STCC-race. Hennes elbil har 612 hästkrafter och väger 1510 kilo. Så vad blir det som vinner? Muskelkraft eller elkraft? Skenet kan bedra som så ofta under den där charmiga och gulliga ytan anar man ju 2 vilda tigrar. Och inför kvällens sista omröstning så är frågan helt enkelt, vem kommer först i mål? Tror ni på BMX-kungen Filip? Ja, då röstar ni A. Tror ni mer på racingdrottningen Mikaela? Då röstar ni såklart B. Och det är nu allting ska avgöras och betänketiden är på 15 sekunder och den börjar nu. Ja, vad säger du om kvällens sista duell, Mackan? Ja, det här med att trampa ska ju inte underskattas, va? Trump kan ju vinna segern i alla möjliga oväntade sammanhang, även fast han förlorar, om ni fattar vad jag menar. Men alltså, hörde ni ljudet på den där elbilen? Bara... Alltså, så länge inte den får sladd och förlorar kontakten med banan så, och voltar, alltså, då kommer ju den bli livsfarlig.
Vi får väl se. Tack så mycket för det, Mackan, som alltid visdomsord. Då, dags att se hur rösterna har fördelat sig. Då ser vi att 8 utav lagen tror på BMX Filip, medan bara 2 utav lagen tror på racing Michaela. Mårten och Fredrik, ni tror på BMX Filip. Ja, innan duellen här så hade vi redan bestämt att komma in i tävlingen igen, så var vår taktik helt stenhård. Vi kör tvärt mot all logik, så att självklart så valde vi BMXen. Mycket inte alltid bättre. Mycket Newton, och det var blött på banan, och vi tror att kurvorna, det kommer släppa. Så att vi tror på hojen helt enkelt. Spännande, intressant teori här. Vi hoppar över till Roger och Robin. Ja, vi tror att Michaela vinner det här på, alltså dels toppfarten, men jag tror också att hennes lägsta nivå är ungefär som Philips, alltså högsta nivå. Jag tror att i svängarna så tar hon det säkert på 45 km i timmen, och om hans toppfart är 55 så tror jag i alla fall att hon tar det. Spännande, och ni är överens båda två? Vi är överens. Perfekt, men då är det väl bara dags att se hur det här går. Ja, då är det upp till bevis. Blir det Filip på BMX-cykeln som vinner, eller blir det Michaela i elbilen? Det får vi se nu! Ja, då var vi på plats på brandövningsområdet i Rosersberg. Ja, duellanterna kommer alltså köra på olika banor. Filip kan köra lite rakare, han har alltså 400 meter. Exakt, och Michaela har 600 meter att köra, och det kommer säkerligen att gå undan här. Vilken riv startar båda duellanterna. Michaela mot första kurvan. Tar den bra? Ja, snabb på raksträckorna såklart. Från 0 till 100 på under 3 sekunder. Och där kommer Filip över hoppet och förbi Michaela. Filip genom containern, och han har en liten ledning här i början. Michaela sätter den kurvan fint in på raksträckan, och nu går det fort. Michaela lägger sig före Filip nu. Ja, psykologiskt jobbigt att ligga efter den där monsterbilen. Inför varvning nu. Här ska nog Filip ha chans att dra ifrån lite. Och så halkar han till, men han reder ut det där. Han har ryckt åt sig lite av en ledning, men Michaela är hack i häl. Nu går det undan. Filip ligger på max nu, det går riktigt bra. Michaela är inne på näst sista raksträckan nu, 120 meter kvar till mål. Och där kommer Filip över sista hoppet, 70 meter kvar till mål nu. Oj, oj, det blir en fight in på mållinjen nu. Blir det Filip eller blir det Michaela? Det är omöjligt att säga. Förarstolen som tar det. Det skiljer bara 0,2 sekunder. Jämnare än så här kan det inte bli. Rätt svar är alltså B.